Jag kan då det görs en nytt sponsoravtal vid förska stolar och det här ska sälja några sig för testen för det här den danska banken Luxor förstått. Så det är nek I alltid next stort lära förskan. Är så stolt över den första förskan som ska vi till OL och ska sitta upp för Danmark men är alltid rört cool att det är förringar som är vi ute next som vet att han är det är för ska hålla det stolt där och så tar vi få förska sponsorer det alltid bara I alltid rört det är så Lukka markera det sen så jag alltid in I allt det. Alla tittar så att jag action lite nere till. Det får inte färja ska vi till oss nästa mål. Och man sa till HM Kapischen att då hade förslag vi vart här isen vi I Beijing. Jag gärna vill jag men man säger som är skick på att det kan. Jag ska börja med 4 och själv om det säger ja så vet jag med torret till att vi måste ha några reklam med ett land, några politiska budskap så visst vi tolkas som politiska budskap för oss så jag vet inte med torret men jag gärna vill jag men för så spelar med 4 så får så där kommer till med torget lite. Så det verkar så gott också så bakgrunden om känna. Det kan vara det är inte riktigt så hur det ska vara här att men det tycker vi har det vi så får det så mycket att bruka det. Tack för det Karin och gå vidare.